Kära systrar och bröder i Kristus. Den amerikanske katolske filosofen Peter Kreeft blev en gång ombedd att sammanfatta Guds budskap i Bibeln i korta fraser, så kallade one-liners. Den första och mest centrala one-linen lät så här. Hallå allihop, det är jag som är Gud, inte ni. Det här beskriver innebörden av kristen ödmjukhet som inte, vilket ibland är vanligt att tro, men det är en missuppfattning, som inte är detsamma som att vara otydlig eller oklar om sanningen, utan en hållning av att vilja leva i sanningen, Guds avsikt om vad det är att vara människa. En insikt att sanningen inte är något jag uppfinner utan någonting jag upptäcker och omfamnar, även om det sker stegvis under ett helt liv. Peter Kreefts sammanfattning beskriver också fastetiden, där kyrkan agerar som en personlig tränare i just den sanna ödmjukheten genom att hjälpa oss att återvända till grundfundamentet i det andliga livet. Tilliten till Gud. Den här tilliten är den gemensamma nämnaren i dagens läsningar. I första läsningen från första Moseboken hörde vi om de första människornas syndafall som gav det vi kallar för arvsynden. Människosläktets andliga skada i form av läggningen att säga nej till Gud och att sätta egot främst. Det kallas också för högmod. Motsatsen till ödmjukhet. Ätandet från trädet som ger kunskap om gott och ont är en symbol för hur människorna vid ett givet historiskt tillfälle på egen hand började definiera gott och ont utan Gud, av rädsla för att Gud egentligen inte ville deras bästa, vilket djävulen lurade i dem. Hur ofta tänker eller hör vi inte precis samma sak idag? Kyrkan säger så här, men ja, jag vet att det där är bättre just för mig. Dagens evangelium visar hur Jesus gör det rakt motsatta när han frestas i öknen, det vill säga avvisar frestelserna. Effekten av det förklarades i andra läsningen i Romarbrevet. Genom en endas lydnad, det vill säga Jesus tillit till Gud Fadern, upplöses konsekvensen av arvsynden, att vårt nej till Gud i tiden ger ett liv utan Gud i evighet. Även om högmodet förblir ett sår i oss som alltid behöver läggas om genom förlåtelsen för våra enskilda konkreta synder. Eftersom Jesus är sant gudomlig kan han besegra den yttersta konsekvensen av misstron till Gud. Evig död. Och eftersom han är sant mänsklig kan människor genom tro få del av denna seger. I responsoriesalmen bad vi med Israels stora botgöringspsalm om Guds förbarmande. Om att vi, även när vi med våra enskilda synder inte förtjänar det, ska få del av denna Kristus seger först i öknen och slutligen på korset genom Guds oändliga barmhärtighet. Under fastetiden inbjuds vi att gestalta våra liv så att vi öppnar oss för denna barmhärtighet, att den får leva i och genom oss med fasta, bön och allmosor. Utifrån våra enskilda föresatser tränar vi på att fokusera på det som verkligen har betydelse för det eviga livet och att göra oss mindre beroende av sånt som inte har det. Jesus behövde utsättas för frestelser i öknen för att förbereda sin mänskliga natur på det motstånd som han skulle möta, det som slutligen blir hans död. Dagens evangelium ger oss viktig andlig information genom att visa djävulens arbetsstrategi. Djävulen, den fallne ängeln som i syndafallet i himlen själv redan hade sagt sitt nej till Gud i evighet och som därefter är den sanna mänskliga naturens fiende, inspiratören till alla nej till och uppror mot Gud. Förstår vi djävulens strategi kan vi lättare stå emot hans försök på oss.
Med den första frestelsen, att förvandla sten till bröd, så ser vi att djävulen inte vill få oss att direkt helt kasta om våra prioriteringar, utan bara justera dem lite, välja det näst bästa. Så kan vår uppmärksamhet stegvis vridas bort från det alltid bästa, det vill säga Gud. Bröd när man är hungrig är förstås inget dåligt, tvärtom. Men materiella, sociala, tekniska, ekonomiska eller ekologiska framsteg är aldrig målet för den kristna tron. Det är evig frälsning. Den eviga frälsningen har förstås också viktiga världsliga konsekvenser. I och med att människor tillåter en sann omvandling av sina hjärtan för frälsningen genom omvändelse till Kristus och gör varje ord som utgår ur Guds mun till huvudsaklig andlig näring, då kommer det att märkas på alla andra sätt i världen. Men målet är aldrig det där som märks. Målet är varje enskild själs eviga gemenskap med Gud. Bästa metoden på att vända prioriteringar rätt, det är biktens sakrament. Som påven såklart har påmint oss, finns det ingen gräns för hur mycket Gud vill förlåta. Gränsen är istället vår vilja att erkänna vårt behov av Guds hjälp att prioritera rätt och be om Guds förlåtelse. Låt fastetiden hjälpa att korsa den här gränsen så att vi bättre kan leva insikten att vi aldrig behöver kämpa mot något ont inne i oss eller utanför på egen hand. Jesus är alltid där och kämpar med oss om vi tillåter honom att göra det. Jesus andra frestelse, att använda Guds löften för egosyften, i det här fallet få popularitet genom en skrytsam uppvisning, det hade sannoliken gett likes om man hade kastat sig ner från tempelmuren. Den här frestelsen visar hur djävulen tolkar Bibeln för att fresta oss att göra det som vi, med arvsynden sår i oss, tycker att Gud borde välsigna till vår naturliga startpunkt. Men då blir Gud slutligen någon som vi själva konstruerar. Jesus å sin sida tar utgångspunkt i tilliten till vad Israels profeter har sagt om Gud, oavsett våra begär och kortsiktiga intressen. Så som Jesus litar på Fadern vill han att vi ska lita på den katolska kyrkan som han själv har grundat och där Guds människoblivande förblir i världen genom hennes 7 sakrament och oföränderliga lära som förklarar Guds vilja så som den uttrycks i Bibeln. Kyrkan bär det som kallas trons skatt eller trons regel, det vi behöver hålla för sant för att kunna leva i full gemenskap med Kristus. Varför inte göra denna fastetid, i synnerhet när den i år är en del av er förberedelse för konfirmationen och förnyelsen av era doplöften? Varför inte göra denna fastetid till en tid för ökad tillit till kyrkan som är vår moder och lärarinna? Varför inte ta ett område av kyrkans tro som du tycker är svårt att förstå eller till och med svårt att omfamna och studera, reflektera, be över det och försöka förstå bättre? Och ge den helige ande möjlighet att hjälpa dig att se det området som ett uttryck för Guds kärlek och vilja till vår sanna frihet att bli de som Gud hade tänkt. Den tredje frestelsen för Jesus i öknen, att få makt genom att tillbe det som inte är Gud, det beskriver det vi kan kalla för den privatiserade tron. I alla tider har kristna pressats till att öppet stödja åsikter och handlingar som motsäger kristen tro och moral. I samhällen, gemenskaper på arbetsplatser, i skolor och bland kompisar. Ja, ni är själva säkert medvetna och erfarna om precis det här. Frestelsen här blir att vi ska leva ett dubbelliv. Kristus kan tillbes i söndagsmässan eller hemma på kvällen. Annars kan vi tillbe det som resten av vår kultur tillber och hyllar. Till exempel det som florerar på TikTok och i andra sociala medier.
Den sekulära kulturen kommer att älska oss, berömma och belöna oss för det. Och när vi jagar mer bekräftelse från andra människor så kommer vi stegvis att sluta att be, i alla fall till Gud. En bra metod att stå emot här, det är att alltid visa din katolska tro som en påminnelse för dig själv och andra. Varför inte alltid bära ett kors? Eller ännu hellre ett krucifix som bättre visar Guds barmhärtighet fullständigt uttryckt. Varför inte bära det synligt? Det offentliga rummet behöver mer av Jesus, och var och en av oss kan göra något litet för det. Så, kära vänner, låt denna fastetid bli en ny start för tilliten till Gud genom att lyssna mer på Gud, lyda Gud bättre och visa världen att vi tillber endast Gud. I erkännandet av att det är Gud som ensam är Gud så börjar allt, och därifrån flödar allt det som är nödvändigt gott i evighet. Amen.